En viktig fråga som diskuteras runt om i Sverige och dessa nordliga delar av världen är: nu när Ramadan infaller på sommaren, är det då tillåtet att bryta fastan enligt Meckas tid eller bryta fastan innan det att solen går ner, med argumentet av att det är farligt eller skadligt att fasta mer än 18 timmar? Och svaret på den frågan är att det inte är tillåtet. Så länge det finns soluppgång och solnedgång så måste man fasta fram till solnedgången. Och argumentet som de använder är att det är skadligt att fasta mer än 18 timmar. Och vi kommer inshallah diskutera detta argument. Som första argument eller svar på denna fatwa är att Allah subhanahu wa ta'ala har definierat fastan i Koranen. Då han har sagt att fastan är att man ska fasta från soluppgången till solnedgången. Fum atimmu siyama ila layl. Allah säger, fullborda sen fastan till natten. Det vill säga till al-maghrib. Så länge det finns solnedgång så måste man fasta även om dagen skulle vara lång. Och samma sak om du kollar i de islamiska fiqh-böckerna som tar upp islamisk lag och bestämmelser, så kommer du inte finna någon lärd som tillåter att man fastar en halv dag eller bryter fastan innan maghrib. Det här är ett nytt påstående som de tidigare lärda absolut inte känner till. Och även senare lärda. Så argumentet är då att det skulle vara farligt att fasta mer än 18 timmar. Stämmer det argumentet? Svaret är nej, det stämmer inte. Och det finns en hadith i Sahih al-Bukhari som motbevisar detta. Och det är att profeten a.s. förbjöd från al-wisal. Det vill säga att man fastar 2 dygn i rad. Men han sa till sahaba, den av er som vill göra wisal får fasta fram till morgonen. Det vill säga han får äta suhur innan fajr. Och så får han fasta fram till nästa suhur. Det vill säga mer än 23 timmar. Och denna hadith finns i Sahih Bukhari. Så profeten a.s. har här tillåtit al-wisal, att man fastar fram till morgonen. Och det är mer än 18 timmar. Och under svårare förhållanden. I Saudiarabien, i dagens Yani, i Medina, Mekka, som är mycket varmare. Och då ställer vi frågan till dessa människor. Har profeten a.s. tillåtit någonting som är skadligt för hälsan? Och svaret är självklart nej. Profeten a.s. påbjuder bara det bästa för människan. Och ett annat argument. Tayyib, ni säger 18 timmar. Vad säger ni då den dagen då dagen kommer att vara 17 timmar och 55 minuter till exempel? Måste man då fasta? Men dagen som kommer före, som är längre med 5 minuter, där behöver man inte fasta. Väldigt konstigt argument. Och islam har inte kommit med såna här bestämmelser baserade på minuter och sekunder. Så det stämmer inte heller. Det saknar också bevis. Ett annat argument är att det är mycket svårare att fasta i de varma länderna trots att dagarna är kortare. Men vi finner inte att de lärda har tillåtit att man bryter fastan. Och det här har man själv erfarat när man har varit i Mekka. Man kanske har gjort umra, man har varit ute mycket, man blir jättetörstig. Trots att fastan kanske bara är 14 timmar eller någonting sånt. Så är det mycket jobbigare att fasta där. Men ändå så måste man fasta. Och ett annat argument. Vi ser att man inte behöver fasta nu under dessa långa dagar för att det är så otroligt svårt. Tayyib, vad kommer ni säga på vintern? När fastan uppe i Norrland blir 3 timmar. Ska ni då säga att ni ska fasta enligt Meckas tider? Nej, det kommer ni inte säga. Så att man kan säga att det är en skuld som ni nu betalar för de korta dagarna som ni fastar under vintern. Ett annat argument. Subhanallah, varje år så tänker man att vi ska fasta 18 timmar, vi ska fasta 19 timmar och det är så svårt, hur ska vi klara av det? Och sen subhanallah, du finner hur Allah underlättar. Du klarar dig längre i Ramadan än vad du gör utanför Ramadan. Utanför Ramadan, om du inte äter på några timmar, blir du hungrig. I Ramadan, subhanallah, du fastar och du märker hur Allah azza wa jal ger baraka och han underlättar. Och sen en till fråga. Har du sett en person dö av att fasta mer än 18 timmar? Jag har aldrig sett någon. Har du sett någon blivit sjuk för att han fastade mer än 18 timmar? Jag har aldrig sett någon. Så att det här är bara wiswas från shaitan. Där han skrämmer er med att det är svårt, det är jobbigt, hit och dit. Nej, wallahi. Det är Allah azza wa jal underlättar. Ett till argument mot dessa människor
är att Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen har talat om de som har det svårt och inte kan fasta. De som till exempel är på resande fot eller de som är sjuka. Och då säger Allah subhanahu wa ta'ala i Koranen: وَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. Att en av er som är sjuk eller på resande fot tar igen fasta efter Ramadan. Så här säger Allah subhanahu wa ta'ala att de som är sjuka inte behöver fasta. Om det skulle vara tillåtet att fasta en halv dag, då skulle Allah ha tillåtet för dem. Men om det skulle vara tillåtet att fasta mindre än en hel dag, så skulle Allah ha tillåtet det för dessa människor. Han skulle ha sagt: fattakullaha mastata'tum, fasta så länge ni kan och sen bryter ni fastan. Men han gjorde inte det, utan han sa: fasta inte alls och ta igen fastan efter Ramadan. Så skulle det vara tillåtet för dem att fasta så mycket ni kan. Så det argumentet är väldigt starkt mot det här påståendet. Att bryta fastan innan Maghrib är väldigt, väldigt allvarligt. Imam al-Dhahabi nämner i hans kända bok Al-Kabair att det här är den tionde synden. Att bryta fastan utan en giltig anledning. Och de lärde är generellt överens, det finns ijma, konsensus, på att den som äter eller dricker under dagen av Ramadan har brutit sin fasta. Vilket är exakt vad man gör om man följer denna fatwa. Då har man brutit sin fasta. Och att bryta fastan innan Maghrib är väldigt, väldigt allvarligt. Då fastan är en av islams fem pelare som man måste ta på största allvar, subhanallah. En av de pelarna som religionen är byggd på. Och därför så nämns det en autentisk hadith som Imam al-Mundiri nämner i Tarhib och Tarhib. Där han berättar om att profeten a.s. fick se en sanddröm. Och där fick profeten a.s. se vissa straff som drabbar folket i El-Barzakh i väntan på domedagen. Och då så sa profeten a.s. att änglarna tog mig. Tills jag kom till ett folk som hängde upp och ner i deras hälar. Med sönderskurna kinder. Där det rann blod från ansiktet från munnen. Och då så säger profeten a.s. till änglarna: vilka är dessa människor? Och då så säger änglarna till profeten a.s. Alladina yuftiruna qabla tahillata siyamihim. Det är de som bryter fastan innan det är tillåtet att bryta fastan. Och då säger man med mundir, yani de bryter fastan innan Maghrib. Och den här hadithen Ibn Hibban, Ibn Khuzaymah, och den är autentisk. Så kolla här hur dessa människor straffas. Inte för att de inte fastar. De fastar, men de bryter fastan innan Maghrib. Så att det här är ett mycket, mycket allvarligt ämne som man absolut inte ska ta lätt på. Och vi säger: försök att fasta. Och sen om du inte kan fasta en specifik dag, som de lärde sa till oss, då bryter du fastan den dagen. Men fasta dagen efter. Och tar igen de dagar du inte kunde fasta efter Ramadan. Men att man ger en generell fatwa, du behöver inte fasta Ramadan, eller du fastar 15 timmar, 12 timmar och så vidare. Det här saknar grund i islam. Och ingen av de kända lärda har kommit med denna fatwa. Utan det här är någonting som har kommit i senare tid från folk som inte ens är kända för sin islamiska kunskap. Jag ska avsluta med en bushra, ett glädjande budskap. Se inte dessa långa dagar som en börda, utan se dem istället som en möjlighet till att få enorm belöning. För profeten alaihi salatu wassalam sa till Aisha: vet att din belöning är beroende på hur svårt det är att göra en viss gärning. Han sa: vet att ju svårare det är, ju mer belöning får du. Och det här sa han under hajj, och hadithen finns i Bukhari Muslim. Men de lärde har tagit ut en qaida, en princip från den här hadithen. Och det är att de säger att ju svårare det är att göra en gärning utan att göra till sig, utan det är naturligt, ju mera belöning får man. Och vi vet ju alla att belöningen för att fasta i Ramadan är att man blir förlåten för sina synder. Som profeten a.s.w. sa. Och han sa också att Allah har folk som han räddar från elden varenda natt. Så wallahi, att fasta långa dagar ger dig större möjlighet eller chans till att försöka få den här belöningen av Allah subhanahu wa ta'ala. Så se det inte som en börda, utan se det istället som en möjlighet till att få stor belöning från Allah subhanahu wa ta'ala. Så mina kära bröder och systrar, följ inte dessa fatawa, för de splittrar också muslimerna. De splittrar muslimerna, och vi finner ju i islam att splittring är någonting negativt. Hur kan folk i en och samma familj, i en och samma moské, bryta fastan på olika tider? Det är subhanallah inte någonting som enar muslimerna. Utan muslimerna har fastat i alla dessa år tills den här nya fatwan kom och splittrade muslimerna i dessa olika åsikter.
Måla Azzawajal ena muslimerna på sanningen. Måla Azzawajal underlätta för oss att fasta Ramadan. Måla acceptera våran fastan och göra oss från dem som är räddade från helvetet och får träda in genom Rayyan, porten till paradiset för dem som har fastat. Amin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.